laga någon mat mera till mig i alla fall. Jag ska aldrig mera äta. Är du med dig? Har du aldrig sett en människa med dödsångest förut? Jo, din klasslärarina. Vid vårt första kvartssamtal och det sista. Snälla pappa, hur skulle jag kunna veta om voodoo verkligen fungerade om jag inte provade då? Nej, problemet var bara att du stack nålarna i henne istället för i dockan. Men varför håller du på att bråka med mig hela tiden? Snälla du, jag var ju bara ett barn. Barn, du var 19 år när du gick i nian. Du kallar det för barn, du är naturligtvis upp till det. Men vad är det med dig? Varför är du så låg? Vad är det som har hänt? Jag har bara misslyckats med ett projekt. Och jag är inte van vid att misslyckas. Vad var det för projekt? Ja, det var ju inget märkvärdigt. Det var bara någonting som skulle förändra livet för en handfull människor bara. Men jag säger som Kierkegaard, och nu citerar jag. Jag öppnar. Var det Kierkegaard sa? Ja, det är ju alltid bra med öppningar.